Alltså i början så tänkte jag att det bara var en tillfällig grej. Det är inte alltid att det syns utanpå eller att människor reagerar. Vi har just i lågstadiet och en liten bit in på mellanstadiet. Man blir inte sedd eller det är någon som lägger märke till. Det finns ingen där som man har att vara med. Inga vänner. Det är sådär deprimerat. Det kan vara jättejobbigt. Mitt självförtroende blir väldigt lågt. Om man är ensam och vill vara ensam så gör det väldigt, väldigt fint. Jag har varit utanför av en hel klass liksom. Och det var ju skitjobbigt. Liksom. Det sitter ju kvar idag. Att inte få välja att vara ensam och ändå bli det är extremt jobbigt.